Jag har ju väl kört mest shooters av oss här, antar jag. Kanske, kanske Robin. Ja, alltså jag vet inte om Daniel kommer vinna, men jag vet okay, inte. Okej, start. Ska jag starta? Ja. Okej. Okay. Let's go, boys. Kommenterar. Jag hör dig fortfarande. Jo, men... Du hör mig ute. Vem är det här? Är det här du? Är det här du? Ja, men nu hör jag dig. Ja, det här är jag. Ja, hur ska få någon vapen då? Jo, det vet jag. Alla ska få någon vapen. Guys. Va? Vadå vapen? Jag vet om jag köpt vapen. Hur? Höger har det. Ja. Han tappade sitt vapen. Det gick inte. Ja, men ja. Oj, jo, nu har jag det. Nej, jag köpte det. Han kastade väl bort nej, det. Nej, vänta här. Jag är till här. Hur laddar man om då? Tryck ner. Det händer inget. Håll in ner och dra. Tack. Jag är inte ner. Det är sidan. Jag har laddat om, vet. Nej, det är neråt. Det händer inget. Nej, jag kan inte. Jo, vänta. Ja, just det. Ja. Får det lugnt, Daniel. Vad fan, jag har ingen magasin i. Ja, Daniel. Ja! 1-0! Daniel är ju bör. Hur laddar man om nu då? Okej, ni får klara er själva nu. Vi kollar på. Good luck. Ja, vi kör. Oh, shit. Vi kan komma till det här. Du kan sätta sig. Åh, oh, tack så mycket. Okej, okay, som vi ser här nu. Vi kan inte prata för högt, men... De går på. Han lär sig. Han kan hålla med två. Vi dokumenterar Daniel. Han har ju tyvärr valt det sämsta. Ja, men det skjuter skott liksom. Det är ju... men tack vare att jag tror inte han har köpt rustning heller, så jag tror inte. Jag vet inte att de vet nej. Att rustning finns. Ja, Jakob kanske vet. Han är ju spelat. Jag har CS som och han har köpt många skjuter, så han vet hur man siktar, han vet hur man laddar nästan alla vapen. Ja. Så jag har inte så mycket hopp på Daniel, det vill jag inte säga, för jag vill inte dra ner hans handa liksom. Men jag litade på Jakob så mycket, så jag gav inga instruktioner. Fan, man trasslar in sig i slabben. Och jag minns inte själv ens hur man spelar. Nu kommer vi höra dem genom dörren och klaga på olika saker. Det finns saker de inte förstår. Det finns andra saker de som slabben är i vägen. Det finns många ursäkter där uppe i luften, så vem vet vad som kan hända här. Jag tror inte de vet hur man springer. Nej, de verkar inte veta hur man springer. Det är faktiskt så man måste ta av sig. Men det är så jävla, det är så jävla bullshit. För man kan ju inte springa med liksom handpistol liksom. Så man släpper totalt. Man måste kan man springa. Lägga det. Oh, han har en person. Oj. Han Jakob är det. Han väger. Oj, Jakob har en shotgun. Va? Jaha, man måste pumpa den. Nej, okej, vi kör tills någon har vittnat. Ja. Och sen byter vi. Förlorar du byter. Jag tror att Daniel kollar åt fel håll här. Han vet inte var man ska gå. Va? Okej. Vad sa du? Okej. Va? Nej, nu glömde jag köpa nya vapen. Det är ju gammal. Stark start när de här olika dagarna. Vi kör mina Glocks. Oj, han hittar en fire. Lägg en bank i den. Han har inga skott. Hur fan fick man ut magasinet? Robin sa aldrig hur man tar ut magasinet. Det är hundra som man liksom måste ladda om mellan runden. Robin!
Hur fan tog man ut magasin? Ja, vänta, det hoppar ut av sig själv. Samisier, de är ju väldigt skickliga här, va? De är ju i finaste skick vi har. Ja, de är typ två våra kandidater där i toppskick. Redo att slåss, det här är inte min bästa. Tror du de prioriterar mer? Kolla ner i marken och kolla fram oss. Ja, ser han ser att Daniel tar ett skott i sin enda pistol. Men han har den andra kvar faktiskt. Ja, men han har inga skott i. Han verkar inte ladda dem. Han har sex stycken ammoväskor. Nej, riktigt. Nej, nu får han inte. Nej! Det är vad han ska göra med det här. Och så har han sagt att han ska klicka på. Han vet inte att det är. Han väljer att använda en. Vet han att han har skålet i två. Och det är kylen ska bli mer smyga. Jag kan bara hålla hand bredvid. Oh, shit! Träffar jag dig? Vi har oss en fight. Vi har oss en fight. Var kan du komma? Var är bakom? Det kom lite... Det verkar komma framifrån, för det är lätt att höra vart de har kommit ifrån. Oh, vi har kontakt. Vi har kontakt. En till vinst. Helt otroligt. Den här matchen har inte alls gått som... Vi ursprungligen förutspådde. Våra professionella analyser bevisar det. En enkel twist, helt enkelt. Hur droppar man vapen? Jag tror det är typ gott. Sydknäpparna hos, jag vet inte. Nej, det är kul, de får hjälpa varandra. Men ni tittar. Nej, du lyckades att köpa igen. För att gå in i menyn, då måste man liksom hålla in menyn och trigger för att det är ja, som det. Och nu håller han igen med en hand, men han stöder ja, med andra utan att faktiskt stödja det. Han tror nog att man bara behöver hålla bredvid, för det var så i Onward. Jag tror inte att Daniel förstår att rekylen påverkas av hur många händer i spelet och håller vapen. Nej, så det bästa är ju tre då. Mm. Fast det är ingen som har tre. Nej, så man har lite problem där. Det är där co-op kommer in. Ja. Han tar sin tid, går försiktigt. Det är ju Jakob han möter då. Så det är ju en tuff motståndare på ett runt och där, så. Men det är också där. En motståndare som lätt blir arg. Så man får passa sig nu. Och man får ju se till så att det kommer hit aggressivt. Nu tror jag att kan han koka helt enkelt. Och jag tror faktiskt att han kan ha sitt litet aggressionsanfall. Och ifall han förlorar den här rundan, då kommer han ha väldigt många ursäkter och bli lite aggressiv. Då han tyckte förra rundan var bullshit, eftersom han inte kunde se då han var högre upp. Men jag tror att det som kommer avgöra denna match är om Jakob vill använda sin aggression till sin fördel. Ja. Och just nu undrar jag, Daniel har gått väldigt mycket trappor här. Jag undrar hur snurrad är hans kabel just nu. Det vet vi inte. Det är ännu en fråga obesvarad. Och en annan fråga. Jag tror att de båda går runt i banan. Fan, den här frågan. Banan. Går de runt i banan? Okej, det är ett annat påstående då. Fan. Jag tror att båda går runt på kartan utan att veta vad varandra är. Utan att veta. Oj. Men vi har en förlust för första gången. Han använder sin aggression till sin fördel, precis som förutspått. Och frågan är nu om han kan vända på steken. Ja, vi såg hur fint han höll i vapnet då. Jag som rapporterar går ut på fält och ställer en fråga. Det är Mikael här borta. Jakob, hur känner du dig? Nu har du vänt på steken. Känner du dig redo för detta? Ja, jag har fått koll lite på så här. Gärna, och Daniel bullshittar första ronden. Det var allt vi fick reda på. Det var inte bullshittar. För att jag stod och försökte lista ut hur fan man laddade om, och det kommer sköta mig. Nu har Daniel sett att hans två pickadoller inte riktigt håller den standard han borde hålla. Och valt att använda ett annat vapen. Ja, han såg ju då Jakob använda det här vapnet. Och han tror ju då, ja, det är väl det här vapnet man ska använda eftersom han förlorade mot det. Så han känner fight fire with fire. Och detta är ju ändå väldigt stark taktik som har fungerat genom årtiondena. Och jag känner ändå att den kan funka. Det är en stark taktik, det är ett smart drag. Men du har en hand. Vad gör han? Ja, en hand är inte smart. För rekylen kommer få den där att skjuta rakt upp i taket. Och det är ju inget man vill. Och nu håller han, och han är redo här. Han är på den öppna långbanan som är den största krigsområdet. Men han är alltid nära siktet, som vi kan se i vänsterskärmen. Och han är redo att släppa till sitt byte. Nu verkar han bara sitta i ett hörn uppe som en vandrande höna. Han vet inte vad han gör här. Vad stänker... Vandrande höna. Jag vet inte. Vandrande.
Vilsen, någonting. Vilsen. Han verkar vara på vakt och ja. Faktiskt... Fan, jag har ju dig som går ut. Jävlar vad rädd jag blev! På nästa våning, vi ges inte. Vi har ju inget... Jag har ju dig som går runt på riktigt och det ska jag med skiten hemma. Ja, där du skrek där. Jag är jätterädd. Och vi har klagomål och hur de hjälper varandra av någon anledning. Och vad rekommenderar det att göra? Frågan är dock om de rekommenderar eller saboterar för honom. Det är också någonting vi inte kommer få reda på. Jag tror nej. Vet de ifall de saboterar? Vänta, va? Robin vann precis. Eller Daniel vann precis. Förlorade och, också. Nej, Daniel förlorade. Va? Nej, Daniel förlorade. Vänta. Jag, vad gjorde du? Jag tror tiden gick ut. Tiden gick ut. Om vi har fått klarifikation av... kandidaterna att tiden tog slut. Och det innebär ju såklart att försvararna vinner. Och det var ju detta för eftersom ni kunde se en bomb på Daniel att Jakob vann den ronden. Men vi kan ju då se att man kan ju tro att det är orättvist, men egentligen så byter man sida i mitten av hela banan matchen, så det spelar ingen roll. För nästa gång kanske det är Jakob som förlorar istället. Så det är faktiskt balanserat. Är det varje ronde man byter? Jag har ingen aning. I så fall jag tror inte. Nej, det känns som försvararna ska vinna. Det måste vara försvararna. Nej, försvararna vinner, typ, ja. För de andra måste ju spränga. Jag tror att efter fem eller något så byter de. Och sen följer det typ Daniel vet inte om han tar upp leaderboard, så han kan inte kolla vad det står. Men jag kan kolla det efter. Ja, håll in med ni. Ja, jag vet, men alltså inte nu, du kommer jag störa hans. Åh nej! Åh, kom igen! Got him! Åh oh, nej! Oj, här kommer han bakifrån. Stabil skott från downtown av Jakob. Oh,